Spin och kvantbitar. Så om du släpper upp den här ekvationen på Wikipedia så får du de här symbolerna. H-streck är H genom 2P. H är plankskonstant, central i kvantfysik. I kvadrat är minus 1. Streck och hakparentes betyder kvanttillstånd. Den här operatorn med hatten är energi. I Saskens bok betecknas operator med fetstil. Så målet med den här videon är att försöka förstå lite om vad är ett kvanttillstånd och vad är en operator i kvantfysik, till exempel energi. Låt oss backa till vad är ett tillstånd i klassisk fysik I mekanik beskriver vi ett initialtillstånd med till exempel läge och hastighet. Och sen För alla tider kan vi fortfarande beskriva det med läge och hastighet. Det är ofta praktiskt att använda p, rörelsemängd istället för hastighet. Det är bara att med massan. Förväxla inte momentum på engelska med moment på svenska. I klassisk fysik är det ingen principiell skillnad på tillstånd i sig och vad man mäter i tillståndet. Och det kan vara värt att vara tydlig med det här. att När vi mäter att den här kulan tog sig ända hit då har vi gjort en mätning och så prickar vi in den i ett litet histogram. Så alltså även om kastet skulle vara exakt likadant så får vi inte alltid exakt samma mätvärde därför att vi har en viss mätosäkerhet. Men du är förhoppningsvis van vid att man betraktar ett medelvärde. Dels ibland gör man x sträck här tänkte jag använda hakparentes. Så i mätningen så får man alltså ett medelvärde och man får också en spridning. Spridningen kan definieras som antingen halva eller hela bredden här i den här fördelningen. Till exempel om experimenten visar att spridningen vid mätningen är ungefär en centimeter. Så tänker vi att alltså om vi skulle mäta väldigt mycket och väldigt noggrant så skulle vi gärna ha så lite spridning som möjligt i resultaten. Vi tänker oss att tillståndet egentligen har ett bestämt värde i sig. Så i kvantfysik måste vi alltså ifrågasätta det grundläggande antagandet. I synnerhet i kvantfysik gäller Heisenbergs obesämthetsrelation. Så för en kula som väger ett kilo om osäkerheten i mätning är en centimeter så säger vi att då är det minst en sån obestämdhet i hastigheten men det är ganska försumbart jämfört med en typisk hastighetsmätning. På mikroskopisk nivå är det inte så lätt att bara strunta i det här. Till exempel om en mätning av elektronens läge är kanske noggrann på en nanometer när. Stoppar vi in det i Heisenbergs obestämdhetsrelation så får vi ganska stor obestämdhet i hastigheten. Det verkar inte försumbart. Så det här är alltså någon slags inbyggd begränsning i naturen som vi bara upptäcker om vi har bra mätnoggrannhet. Men haken med det här är att vi kan alltså inte ange både X och P för att specificera tillståndet om de inte samtidigt är bestämda. Det låter väldigt konstigt. Lösningen kommer att vara att vi kan istället ange en vågfunktion som har bestämd energi. Den har inte både bestämd X och P för var en viss partikel är. Om vi går tillbaka det här och tittar sen kommer det, att se det vi säger egentligen att det här går inte att skriva. Så vad är ett kvanttillstånd? Enklast möjliga system skulle bara ha ett tillstånd, men enklast möjliga intressanta system har två tillstånd. Låt oss ta elektroner i atomer, till exempel i helium, som upptäcktes i solen. Som jag beskrev i en tidigare video, så om du har en enhet energi och ingen enhet rotationsenergi, så har det ändå två möjliga tillstånd. Det är därför det finns två grundämnen i den första raden i periodiska systemet. Och det gör att elektronen har det här spinnkvantalet ms som kan anta värdena plus eller minus en halv. Men vad betyder det här egentligen? Så Det vi sa då var att vi kan beteckna tillstånd hos elektronen i en atom med energin, rotationen och det här spinnkvantalet. Det här är bevarade storheter som vi specifierar värden på. Det är inte sikt nödvändigt och ibland så kan det vara lite lurigt det här. Men det gör det lite lättare för oss. Om du skulle läsa om det här i Lecture som jag starkt rekommenderar så pratar ni inte så mycket om spinn upp och ner i början utan om ammoniakmolekylen. Med den som två tillståndssystem kunde man då bygga en maser som istället för laser använder mikrovågor. Läs gärna mer om det på den här Wikipedia-sidan eller i Final Lectures. Men låt oss återgå till elektronen. Saskin säger Vi kan och kommer att abstrahera idén spin och glömma att det sitter fast i en elektron. Kvantspinnet kan studeras för sig. Det är ett exempel på en kvantbit de spelar samma roll i kvantvärden som logiska bitar 0 och 1 när de definierar din dators tillstånd. Många system kanske alla kan byggas upp genom att kombinera kvantbitar. Så vi lär oss om dem lär vi oss om väldigt mycket mer än bara just elektronspin. Men vi backar till vad menar SASC med att det sitter fast i en elektron? Som vi sa i den tidigare videon så är det något som kan påverkas av magnetfält. Så ta en vanlig stavmagnet. När vi flyttar på stavmagneter så rör sig de här små kompassnålarna. Därför att de påverkas av magnetisk kraft. Om vi fokuserar till exempel på den här så byter den ska man kunna säga, kunna tillstånd. Spinnet hos elektronen är alltså något magnetiskt. Det har något gemensamt med polarisation hos ljus. Ljus är en elektromagnetisk våg, beskrivs av elektriskt fält och magnetiskt fält. Polarisationen är det elektriska fältet. Så Det här har vertikal polarisation därför att det elektriska svänger upp och ner vertikalt. Och då kan man filtrera ut polarisationen med ett filter. Så Jag kan vrida den här pinnen och filtrera ut det elektriska fältet efter en viss axel. Det är en intressant fråga om man tänker på det här, som ett litet galler som filtrerar ut en viss riktning. Hur gallret i så fall riktat. Tänk lite mer på det och kanske titta på en video om det. Så Vi väljer koordinataxlar X och Z och så försöker vi studera det här med ett experiment. Så Vi checkar in vanligt oparalyserat ljus från en lampa. Vi väljer ut en viss riktning med de här pinnarna. Sen så tar vi ett filter i en annan riktning och ser vad kommer det för intensitet ut. Man ska vara försiktig med visuella representationer. Men om vi tänker på det här med elektriska fältets vektor. Så svänger den i någon viss riktning. Och sen när vi väljer ut någon annan riktning. Så får vi komposanten som inte är bortfiltrerade av det här polarisationsfiltret. Hur mycket man får beskrivs av malus lag. Som säger att intensiteten är kvadraten på cosinusen. Av relativa vinkeln mellan de två elektriska fälten. Före och efter. Det finns en rolig artikel här hur man testar malus lag med en smartphone. För många skärmar i bärbara datorer och mobiltelefoner avger faktiskt polariserat ljus. Och I klassisk fysik representerar det, på en det här på en sfär. En punkt på ytan representerar 100% polariserat ljus. Och de tre axlarna här är vilket sätt det är polariserat på. Till exempel om ljuset var polariserat horisontellt, polariserat så är det den här pricken. Vertikalt som jag visade tidigare så är det den pricken. Men det finns också något som heter polariserat och det är den här pricken. Det kan till och med vara inte fullständigt polariserat. Då är det inne till det här klotet, alltså innanför ytan på sfären som jag försökte rita den här pricken. Det behöver inte följa i detalj just nu, bara att en är ett abstrakt sätt och representera polarisering hos klassiskt ljus. Och notera att den här pricken är inte vinkelrät i någon märkes mot den här pricken trots att hur det elektriska fältet svänger är vinkelrätt när det är horisontellt kontra när det är vertikalt. Det var Felix Bloch som tog det här från klassisk fysik och använde det för polarisering hos elektron, Blochsfären som vi kommer att återkomma till. Men tillbaka till spinnet hos en elektron. Vi tar en av de här kompassnålarna och räknar ut energin som det krävs att vrida den en viss vinkel mot ett externt magnetfält. Om magnetfältet pekar uppåt så är plottan av den här funktionen ser ut så här. Så du har det här minus plottat Det är en stabil jämvikt här nere då energin är minus my gånger b. Och den en jämvikten jämvikt här uppe då kompassnålen pekar mot magnetfältet. Om vi petar den lite grann så svänger den tillbaka och börjar peka ut efter magnetfältet. Men det är ingen nettokraft på masscentrum i ett homogent Magnetfält. Men när jag rör en stavmagnet förbi de här små kompassnålarna så var det inte riktigt homogent. Då kan de även flytta sig lite bort från att bara vara i mitten här. Så ett inhomogent fält är gradienten av potentiell energin Så den här konstanten my, det magnetiska momentet som man mäter i experiment, gånger hur inhomogent fältet är i tesla per meter. Några som tog fasta på det var Otto Stern och Walter Gellach. Med ett z-beroende magnetfält som de gjorde genom att vässa en magnet så fältlinjen blir tätare här. Så gjorde ett experiment de såg någonting sånt här på skärmen som ser ut som en liten pussmun. Vad betyder det här? Det finns en väldigt fin animering på toutel kontik av vad som händer om man slänger in en vanlig klassisk magnet i Steringuelach experiment. Notera att man har vänt på polerna här. Så vad händer om vi slänger in det i ett inomogent fält så kommer magneten att åka uppåt. Masscentrum påverkas av en kraft. Magneten vänd i sidled så kommer den inte att påverkas av någon kraft. Och den vänd åt andra hållet kommer att åka ner skickar vi en massa sådana här magneter om vi skickar in dem slumpmässigt i riktning så kommer det bli en ganska bra täckning av det på skärmen. Men om vi istället tar kvantspinn som de representeras som små moln. Vi kommer se sen varför man måste göra det trots att man skulle vilja rita en liten pil. Därför att när den far upp här så slänger vi in en till så hamnar ingen i mitten. De hamnar bara upp och ner. I Strengelach experiment så var det inte en pussmun för att ute i sidorna så blir magnetfältet svagare. Så I tuti så ritar de, de som får upp ritar de så med vitt uppåt och de som får ner ritar de så med vitt neråt. Så mätning av z komposanten av spinnet hos ett elektronen är tydligen bara två utfall. Som sösken kallar Sigma för spinn z är lika med plus ett eller minus ett. Så tänk ett filter som att vi sätter en lucka för här. Så filtrerar vi ut eller preparerar ett tillstånd som har spinn upp. Det är alltså det som Strengelach experiment gör. Och De här två tillstånden kallas UPP och NER helt enkelt. Och Där använder man sådana här roliga streck och hakparentes. Vi kommer att se senare varför. Så Tänk dig Strand Grelax-magneter in i den här boxen. Så att de delar upp de som far upp och de som far ner. Men Det konstiga nu med stänga grelax var att kan det verkligen spela någon roll hur magneten är orienterad? Om vi skulle vrida på magneten i sidled eftersom vi pratar om en blandning av elektroner så kommer det fortfarande bara att komma ut antingen där eller där. Och då kan vi kalla det höger och vänster. Jag kallar den här höger för att sett från den här riktningen som sösken väljer så är det här höger. Men om vi försöker tänka på den här lilla elektronen som en liten kompassnål så är det någonting konstigt med det här. För en kompassnål som pekar rakt uppåt har ingen komposant alls åt höger eller vänster. Och det var därför som, som de ritade spinnet som ett litet eldmoln i den där videon. Som en liten parentes så var tolkningen av deras experiment på den tiden lite felaktigt som beskrivs i den här artikeln i Physics Today. Är du konkret lagd så ska jag rekommendera att gå direkt till fet och Studera resultatet själv. Jag har en annan video där jag går igenom det. Medan är du mer abstrakt lagd så kan du fortsätta titta på den här videon innan du gjort det. Och Vilken ordning man lär sig saker kan spela roll i ditt huvud. Så mer abstrakt säger vi att ett allmänt tillstånd A kan vara en superposition av UPP och NER. Så UPP och NER är våra bastillstånd och i en kvantdator ska man kalla den ena 0 och den andra 1. Men vi kommer fortsätta kalla dem UPP och NER, UPP and DOWN. Så Det som står framför som är hur mycket det här tillståndet är upp och hur mycket som är ner de kallas sannolikhetsamplituder. Och För att räkna med dem så ska vi projicera ut dem som vi projicerar ut komposanter av vektorer i planet. Så har du en basvektor i x-led och en basvektor i y-led genom att ta skalärprodukten och får du x-komposanten av den här vektorn. Vi använder det vi att 1 gånger 1 är 1 0 gånger 1 är 0. Så vi vill fråga oss hur mycket u innehåller det här a1. Och då bildar vi den här sandwichen som man säger på engelska. Jag kan säga Macka på svenska. Så Den här mackan talar om för oss hur mycket U det finns i A. Men då, när vi multiplicerar ihop de här så på något sätt ska vi få den här amplituden Alfa U. Och den här ekvationen funkar bara om mackan av U och U är 1 och mackan av U och D är 0. Och För vektorer skulle vi då ha sagt att de här pekar ut med varandra och de här är ortogonala. Men vi vet att upp och ner är inte ortogonala i rummet. Tänk efter att du förstår det. Det här måste vara en ett abstrakt tillståndsrum, Hilbertrummet. Tänk lite på den här punkaresfären sfären som jag tog upp tidigare. Sannolikheten att mäta spinn upp i ett visst preparerat tillstånd A ges nu av alfa u i kvadrat. Mer precist så är det absolutbloppet i kvadrat. För i allmänhet så kan de här amplituderna vara komplexa tal. Det som står här med andra ordningen är komplexkonjugatet av det här talet. Och det här talet var ju, som vi såg, talet alfa u. Men i våra första exempel här kommer allting att vara reellt så vi behöver inte oroa oss för den här stjärnan. Senare kommer vi också kunna ha fler eller två basstillstånd, kanske tre eller fyra olika energitillstånd som ger den här vektorn. Om vi nu kallar högertillståndet R och det ser ut så här så en uppgift att hitta vänstertillståndet R och L är ortogonala. Det vill säga att det finns noll andel R i L. Om det här känns svårt så är jag en liten ledtråd. Ansätt några koefficienter, beta U och beta D. Skriv ut den här mackan här, R och L, för att det ska vara lika med noll och lös ut vad de här beta koefficienterna är. Och det här förklarar så här skrivet man gör. Men behöver hjälp så kommer fråga. Så jag införde här ganska snabbt vågfysikord för partiklar. Som elektronen. Ordet amplitud som kan vara ett negativt tal, det kan vara plus eller minus. Superposition av flera tillstånd som man kan göra superposition av vågor i vågfysik. Som vågor kan ha fasskillnad. Så kan relativa tecknet mellan de här två säga någonting om fasskillnaden. Faktum är att vänster skiljer sig från höger enbart med det här tecknet. Så det här tecknet, fasskillnaden, är tydligen viktigt till och med vara komplexa. Så här ska jag visa att skulle du kunna beskriva in och ut och inte bara höger och vänster så måste du införa komplexa sannolikhetsamplituder, alfa a. Nu ska vi göra det här mer konkret. Representera tillstånd som vektorer. Upp som 1-0 och D ner som 0-1. Det ser väldigt mycket ut som vektorer i planet. Att Det här är x-led och det här är y-led. Men kom ihåg att det här är ett abstrakt tillståndsrum. Det betyder inte att upp och ner pekar i de här riktningarna i planet. Och Pricken här betyder vi hade kunnat representera dem i någon annan riktning. Vi hade kunnat vrida Stern och galaxlaboratorium laboratorium med 45 grader. Och Nu kan vi räkna ut medelvärdet i ett visst tillstånd. Så är vi tillstånd upp och vi räknar ut medelvärdet av spinnet i z-led så borde det rimligtvis bli 1 eftersom det alltid mäter 1 när vi är i upp. För får det bli 1 när det är i upp och minus 1 när det är i tillstånd ner så ska vi sätta den här matrisen emellan de här två. Prova då att det blir minus 1 i tillstånd D om du använder de här reglerna som jag har visat här. Och Nu när vi vrider Sängerläch-apparaten så kan vi se att i tillstånd höger så med samma matris här emellan så får vi nu 0. Vilket är som kan se i kapitel 1.3. Och som jag visade i videon där jag testar Stengalach-FET-simuleringen. För att sammanfatta, det verkar som att vi ska beskriva mätbara storheter som matriser. Och Det leder direkt till obestämdhet. Vilken ordning vi gör saker i spelar roll. Precis som att multiplicerar vi ihop tal spelar ordningen ingen roll. Men multiplicerar vi ihop matriser så får vi olika saker beroende på vilken ordning vi gör det i. Det här kallas kommutatorn. ska nämna också spinnpolariseringsprincipen, så Det här räddar oss lite grann tillbaka till det här med kompassnål. Har du bara ett spinn finns det alltid någon riktning där spinnet är plus ett i varje mätning. Det är det vi har greppat tag i som våra klassiska intuition kan hjälpa oss. Men annars får vi inte tänka på spinn som en liten kompassnål som har någon viss riktning. Eftersom mätning i varje riktning bara ger plus och minus ett. Varför använder Sösken ordet polarisering? Nu pratar vi om spinn hos elektronen. Vi kan ställa samma fråga, hur kan en foton ha någon polarisering? Och då ser vi att det är egentligen är en väldigt nära koppling mellan polarisering och spinn. Jag lovade i början att vi skulle säga någonting om energi. Även energi kommer nu vara en matris som kallas Hamilton-operatorn. Till exempel för den här kompassnålen som har den här energin givet ett konstant magnetiskt moment my och ett magnetfält b. Då skriver vi om den här konstanten framför så här. Så vi kan ha en dimensionslös storhet sigma Z som nu är den här matrisen. Så kommer du inte ihåg vad ett egenvärde är så repeterar linjär algebra. Så om vi tänker på det här som en tvåkomponentvektor och det här som en 2x2 matris. Så kan vi leta efter tal e som är egenvärdet då den här vektorekvationen är uppfylld. För egenvektorer skriver vi egenvärdet inne i själva ketten. Så det här är egenvektorn som har egenvärdet ej. Det här ser väldigt abstrakt ut i början men förhoppningsvis blir det klarare när man har övat lite. Så här ska vi beskriva en Heisenbergs rörelseekvation som ersätter Newtons som är att tidsutvecklingen av en operator L som beskriver en mätbar storhet ges av återigen I och återigen H-streck som är H genom 2Pi. Och så nu kommutatorn som är den här kombinationen av matriserna till exempel sigma z och energioperatorn H. Om det här kändes jättejobbigt prova nu helt enkelt att stoppa in L lika med den här matrisen som står här uppe. Räkna ut det här och tolka tidsutvecklingen av spinnet i ett magnetfält B. Och Det leder sen till att kunna lösa Schröding-ekvationen. Så jag ska utvecklas i ett allmänt tidsberoende tillstånd, psi i de här tillstånden med bestämd energi, egenvektorerna till den här matrisen. Notera att vi inte infört lägesberoende än. Här är det bara vilket tillstånd det är, upp eller ner, inte något beroende på x ännu. Och de här tillstånden kallas KET-vektorer. Därför säger inte inte funnit att det här är Schrödingers KET. Så för att sammanfatta, ett spin eller en kvantbit är ett system som bara har två tillstånd, UPP, APP och ner, down. Vi kan representera det som två komponentvektorerna 1, 0 och 0, 1. Hela det här tillståndet kan vi också kalla 0 och hela det kan vi också kalla 1 i en kvantdator. Då de kan vara i superposition. Men förväxla inte de här värdena i representationen med det här abstrakta. Så Därför kommer vi för det mesta att ha kvar de här u och d. Amplituderna som är hur mycket u, d, I, a och hur mycket d, d, I, a kan vara negativa, till och med komplexa. Därför kan fasskillnaden spela roll. Vi kan få interferens och sånt som så vi kommer att se mer av sen. Återigen, många längtar efter snärgelse. Det är jätteviktigt i kvantdatorer med snärgelse, Men vi har hittills bara pratat om tillstånd hos en elektron. och snärgelse är när man börjar ha två elektroner. Då har alltså totalt fyra möjliga tillstånd att vara i. Och man kan göra superposition av dem med bestämd fasskillnad. Då kommer vi verkligen in på det här med vad mätning betyder i kvantfysik. Och det är lite senare kapitel i sasken.